the amount of resources that have been consumed over the last 60 or 70 years is more than our entire history. And if we continue to consume in this way, we're going to need 3 planets. So it's not a sustainable system. What we are experimenting now is a transformation from a society like you only think about buying stuff and using it and then throwing, to a society where you can rent or swap or maybe you can give. Vår idé är att vi ska dela istället för att äga och låna istället för att köpa. Att dela på saker, byta och återanvända har blivit allt vanligare. Som ett sätt att leva mer miljövänligt, men också för att spara pengar. Delandet växer snabbt i Europa, USA och på andra ställen i världen och börjar bli en allt större del av ekonomin. Detta delande har kommit att kallas kollaborativ konsumtion eller delandets ekonomi. Det innebär allt ifrån att hyra något, köpa något begagnat, äga eller tillverka något tillsammans med andra, till att helt utan pengar byta något med någon, låna något, ge eller få någonting. Allt det här ingår i delandets ekonomi. Nu ska vi ge oss ut på en resa till några platser i Europa och undersöka hur delandet kan se ut. Här på WeShare-festivalen i Paris samlas människor från hela världen under 3 dagar i maj. Människor som är intresserade av delandets ekonomi. Här finns både mindre entreprenörer såväl som stora företag som växt snabbt i takt med att allt fler vill dela saker. Till exempel lägenheter eller bilar. Plattformar som miljoner människor i Europa numera använder sig av. BlaBlaCar connects drivers with empty seats with passengers going the same way. And it's basically a platform that helps them connect and helps drivers share costs. We are 7 million users and we're in 12 countries. We're growing really fast. Här samlas också forskare och experter på området. Bland annat författaren Rachel Botsman. En av de första att använda begreppet kollaborativ konsumtion. The easiest way to think about collaborative consumption is to think about old markets and villages. So we used to swap, we used to trade, we used to rent, we used to share, we used to barter. And what's happening is technology is actually taking us back to those old behaviors, but they're being reinvented in ways on a scale never possible before. So we now have the technology to match millions of haves with millions of wants in ways that we've never seen. En annan förgrundsgestalt här är Neil Gorenflow, grundare av Shareable, en av de första sajterna om och för delande. The first place that people have started in this is where they have the most expense. Times have gotten tougher in the economy and the low-hanging fruit are real estate and cars. Things that are valuable and expensive and have low utilization. So citizens and business people have taken this basic idea as a template, access versus ownership, and applied it widely. Här har vi en paljettfestklänning. Vi har mer vardagliga grejer som den här. Klädoteket fungerar precis som ett vanligt bibliotek. Man får ett lånekort gratis. Och med det kortet så får man låna hur många plagg man vill. Man får lov att ha de här plaggen hemma i 3 veckor. Och sedan kan man låna om man vill. Någon slags diadem. En slags diadem. Jag antar att du inte vill ha det här då? Nej. Folk är väldigt glada att ha ett ställe att lämna in till. Där de gillar vart kläderna går sen. Vi får in hela högar med kläder. Och så försöker vi sortera dem enligt vad vi tror är utlåningsbart. Okej, du ska låna plagg nummer 1787. Och då får du låna den fram till den 17 juli. Okej, kan man låna om den om man vill ha den längre? Så om 2 veckor får du ett påminnelsemail. Okej. Mm. Och då kan du svara på det om du vill låna om det. Och så gör vi det. Okej. Varsågod. Tack.
För flera av oss som startade så var det en reaktion mot masskonsumtionen, särskilt av kläder, och att det är en väldigt icke-hållbar industri, klädtillverkningen helt enkelt. Men att det samtidigt oftast är det enda estetiska vi gör på en dag. Vi tar på oss på morgonen, vi speglar oss, vi testar, matchar det här, hur vill jag se ut och så vidare. Så det är en väldigt kreativ del också. Klädoteket ligger i ett kulturhus i Malmö och alla jobbar ideellt. Så det behövs inga pengar i verksamheten. För mig så är hela tanken att det är ideellt och det är inte vinstdrivande. Utan det är någonting vi gör dels som ett bidrag till samhället och dels för den egna skullen. Att just det här att det är en gemensam garderob där vi kan komma och låna alla som vill. Vi vet att den konsumtion vi har inte är hållbar idag. Det finns en slit- och slängmentalitet. Vi köper många nya produkter, kanske innan de gamla är utslitna och så vidare. Vi vet att vi behöver använda resurser mycket smartare än vad vi gör idag. Så jag hoppas att vi får en stad där vi då konsumerar på ett nytt sätt. Vi lånar, vi hyr, vi kan själva kanske reparera våra saker som vi redan har och så vidare. Och i Malmö finns det ju många initiativ för att dela resurser. Till exempel har vi cykelköket som är en jättebra verkstad där man kan få hjälp att reparera eller bygga ihop sin cykel. Istället för att privatpersoner eller bostadsrättsföreningar har cyklar som man inte vill ha, så kan man skänka cyklarna till oss. Vi har stora bostadsrättsföreningar som ringer oss 2 gånger om året, så får vi åka och tömma. För att man är 45, man kan inte liksom handskas med alla cyklar som bara blir stående. Varje gång vi öppnar så ställer vi ut 4, 5, 6 cyklar. Och det här är alltså det som är kvar av dagens. Inte så mycket, det är rätt mycket jobb på de här. Det händer att vi får cyklar som det går liksom inte att göra någonting vettigt av. Och då brukar vi plocka av de delar som går att återanvända. Som är fritt att plocka för folk. Precis som med cyklarna. Det kostar ju ingenting. Hit kan vem som helst komma och laga eller bygga om sin cykel. Vet man inte hur man ska göra kan man få hjälp. Man måste fasta i den. Titta. Vi har ju rätt mycket volontärer här nu med som hjälper oss. Och alla som är här brukar kunna hjälpas åt också. Vi har nästan som en generation här nu, 20-25-årsåldern. Alltså många av den årskullen kommer hit och har aldrig lagat någon punktering, exempelvis. Och så när man har gjort det så kommer man på att men jag kanske när jag ändå håller på ska göra det och kanske tvätta av det och spänna kedjan här. Och många tycker det är väldigt roligt helt enkelt att göra i ordning en gammal grej. Alltså det blir ett nytt värde där någonstans om man har plockat med det själv istället för att lämna iväg det och betala eller köpa nytt. Jag skulle säga nästan en generation som är trött på det slit och slänget som har varit. Alltså mer än 1000 cyklar snurrar ut på stan som annars hade helt enkelt skrotats. Hej! Jag har bokat en borrhammare. I den här järnaffären kan man låna verktyg gratis. På så vis får affären fler kunder och hoppas samtidigt minska onödig konsumtion. Har du använt innan borrhammare? Ja, det har jag. Du sätter in bara där. En bra borrhammare som krävs för att borra i mina väggar kostar jättemycket tror jag. Och jag har användning av den bara, max en gång om året kanske. Så då känns det som en smidig lösning att kunna låna. Och sen rätt under morgondagen under öppettiden mellan 10 och 18. Mellan 10 och 18? Ja, perfekt. Tack så mycket. Tack ska du ha. Det är som jag brukar säga att det är win-win-win situation. Så att där kunderna är definitivt vinnare. Miljön är vinnare också. Och sen jag vinner också så att jag får nya kunder och nöjda kunder. Där är till exempel vinkelsliper, skruvdragare också. Det är sticksågar, varmluftpistol,
Tapetnedångare, också sådan man gör 2 gånger om livet, kanske 1 gång om livet. Sen har jag högstege och lite sådana vattenpass. Man kan säga att hälften av maskiner är nya. Ungefär hälften är faktiskt mina gamla maskiner. Och nu har det börjat faktiskt att folk har börjat donera sina gamla maskiner. Det tror jag att det kommer att bli poppis längre fram också. Man har ju lånat från grannarna tidigare, men i dagens läge så känner man inte så mycket grannarna i städerna. Så det är mer anonymt. Och sen det andra sak är faktiskt som jag märker trenden är att speciellt i yngre generationer så folk har inte så mycket verktyg. Det är inte intresse. Tidigare hade killarna och grabbar hade intresse att äga verktyg. Men i dagens läge är inte alls intresset samma sätt. Tack ska du ha. Hej då. In Barcelona, the sharing economy is growing. It started with the bike sharing, and it's a very popular service that many people are using. I use it, and it's very convenient. It's not your own bike. You just have a car, and you can, whenever you need it, you can use a bike. So it's cheaper and it's more convenient. This is the mob, the makers of Barcelona, co-working with the place where I work. Here in the entrance is the Fab Cafe, so you can use the laser. And now we are gonna enter to the co-working area. In this area, you can choose any place and you can sit with your laptop. It's people who pay a membership so they can use the space that they don't have a fixed place. Den här typen av gemensamma kontor är en växande trend här i Barcelona och på många platser i världen, eftersom allt fler människor blivit frilansare och inte har en fast arbetsplats. Här kan man dela på utrymme, maskiner, samarbeta och arrangera gemensamma aktiviteter. All the different types of sharing are going up. I think the main reason is because in Spain now the biggest problem is unemployment and people we don't have so much money than before. So there are studies that shows that people are starting to share because the economic reasons, but then they use it again because the social interactions and the good experience. So there are 3 benefits of the collaborative economy: is economic value, social, and also environmental, like sustainability. Actually, we are working in Barcelona to promote a collaborative economy in many ways. That is, for example, the case of our municipal bike lending service. But we are also promoting, for instance, activities like Millor que Nou, which is about educate the citizens in Barcelona to reuse the goods that they have at home that maybe are broken but can be easily fixed if you have the knowledge and specifically the tools. Millor que Nou és una paraula catalana que significa better than new, millor reparat que comprar una cosa nova. Entenem que si un objecte té moltes vides i no es compra cada vegada que es necessita un objecte, una cosa nova, el que podem fer és donar alternatives al consum i la idea es podria resumir en dir que el que fem és allargar la vida dels objectes. Den här gör det självverkstan drivs i kommunens regi. Att tillsammans reparera och återskapa saker ingår också i delandets kultur. De manera que al futur veiem un local més gran, veiem un mercat d'intercanvi permanent i una sèrie de serveis com aquest en els 36 municipis. Second hand och bytesmarknader är också en form av delande som ökat markant i Spanien de senaste åren. Bytesmarknader arrangeras regelbundet av både medborgargrupper och kommunen. So I go and I find something that I like, so we change it. So we don't need any money to do anything. We exchange our things and it's like a shopping day,
without spending anything. It's very nice, very, very nice. I Spanien är det allt fler som hyr ut sina bilar och andra ägodelar som ett sätt att få extra inkomster. På så vis blir de en slags mikroentreprenörer i delandets ekonomi. Hola. ¿Qué tal? Sí, Cristóbal. Hola. Albert. Hola, ¿qué tal? Albert. ¿Tienes tu...? ¿El DNI? Sí. Aquí. Vale. Vale, perfecto. ¿Sí? Muy bien. Hacemos una revisión del coche. Vale. Un poco lo que tiene. The car is mine. They are renting a car from a private owner. So this is Social Car is a platform with lots of cars from people, from private owners who rent their cars to their neighbors. So you have cars everywhere in the city. You have cars near your house, in your neighborhood. That is very, very convenient. Around just here on the street, the number of cars that are parked 95% of their time. So it makes sense to try to have these idle assets active, so being rented and being used. Via den här plattformen finns en försäkring som täcker alla inblandade. Pues muchas gracias y el domingo devolveremos el coche. Cualquier cosa me llamas. Vale, muy bien. Gracias. Venga, hasta luego. Hasta luego. A really important environmental principle is this idea of idling capacity. So it's the idea that assets have underutilized value. And that what we can do is take those assets and unlock the value. So car sharing basically says rather than everyone own cars that sit idle for 23 hours a day, we can create a more efficient system of usage. En borrmaskin används i genomsnitt 15 minuter under hela sin livstid. En bil i Sverige står i genomsnitt stilla 23 av dygnets 24 timmar. Många festkläder används bara ett par gånger i livet. Istället för att köpa och äga allt själva så innebär delandets ekonomi att ha tillgång till saker när vi behöver dem. På så vis skulle var och en inte behöva lika många prylar. We don't have that much furniture yet. We just moved in a few months ago and we're still collecting bits. Curtains, it turns out, are really expensive. So there's a woman called Mary who lives on the street over and she has loads of curtains, old curtains that she's not using anymore. So hopefully I'm going to be able to get some from her. Elisabeth har fått kontakt med Mary via Streetbank, en plattform där människor i grannskapet kan låna ut eller ge bort saker till varandra. Och den har i nuläget 60 000 användare. I think quite a lot of people have things that they don't use. We're quite a stuff-full society, I think. And I think sometimes actually having too much stuff, it can become like kind of a weight almost. So I think actually it's sometimes quite nice for people who have a lot of things to get rid of them. Hello. Hiya. It's nice to see you. Yeah, you too. I made these for my mother-in-law. Beautiful. They're pretty big. There's two like this. Yeah. Wow, yeah. So, I think they're lovely. Yeah? Yeah, they're really nice. Lots of people just chuck things out, and I find that so hard. I was brought up in India, where I saw things, you know, go round and round and round. I think that's just been instilled in me, that you don't waste things, you don't throw them away. And I just think it's about time England caught up with what a lot of the world does. Here, girl. Thanks. Thank you. Streetbank's a website that connects neighbours together so that they can share things and skills with one another or give things away. Although some people think that using technology is taking us away from our community, what we're trying to do is build more offline activity by using an online platform. Perfect length. So I borrowed this ladder from a neighbour on Streetbank. So I'm now going to take the ladder back to Liam, who lives just 10 minutes down the road. What we've seen is that people sign up to save money or because they think it's a good idea, but actually when they use the website and they have an interaction with a neighbour because they've lent them something or they've been given a free sofa, that builds stronger relationships with their neighbours, and it's those deep-rooted connections which really what the sharing economy is all about. Hi, I've come about
pasta machine. Yeah, of course. Please, Come in. I saw you're right. So there's a cannelloni making machine Yes. there. This is the spaghetti making Right. part. Yes, I and can the see tagliatelle. I can Right. see that. Super. Great. Okay, we'll be very careful. So And let's we put this will back make in. some treasure. So should we put that back Is there in? any time I need to bring it back in particular? Does it matter? No, it doesn't matter. I mean, we I'm won't gonna have see it. you- We won't have it for ages. Okay. I mean, we probably won't do it today. That's fine. Probably Thursday, I think. Is Kate going to bring it in her house? Yes. Why? And then she'll bring it back. And She's my just little borrowing girls, it. just to try it out, because we don't want to buy one until we know we might like it or not. Do you like it? I love it. You love it. I think they're a bit worried about sharing it. I'll have to be really careful. Shall I promise to be extra careful with it? There we go. And Well, this is just the beginning. Maybe next time you can do the cannellini. this is wonderful. Thanks very much, everybody. I will take good care of it. Vad skulle det då innebära om delandet blev mer utbrett framöver? Många menar att det är en väg till ett mer hållbart samhälle. Andra är kritiska till att delandet gör arbetsvillkoren osäkra och för att det kan minska skatteintäkterna till samhället. Det finns också en risk för att delningsplattformarna blir stora företag som dikterar villkoren. The same wealth and power asymmetries are reproduced in these systems, right? So we need new business models, and I think that's coming. I think that will become a competitive necessity to be successful and to compete successfully with other like companies, they will need to enlist their users as decision makers and owners. I think that in the future we will have the same ways of living or even better, but we don't need to own everything. So I hope for my children we go in this direction, like more communities, more access and sharing our life. You know, my kids will say you owned that and you paid for storage and, you know, you had camping gear but you went camping every 5 years and the process of accessing it will be completely frictionless. So I think they will have a very, very different relationship to physical products and what they actually have in their lives. And very sort of commoditized conventional products will just be things that we pay to access.